heter du? Lovisa. Lovisa. Mamma får sätta sig. Jag var 30 kvar. Du var jättebra. Vad sa du? Jag var 30. Ja, Lovisa, kom. Snälla, kan inte du spela, Andreas, om du spelar från... Du börjar på D-dur. E-dur tar vi sen. Så sjunger vi, Lovisa. Du ska... Det tror det vi sommar, ifall inte någon sätter fart. Sommaren gör inte somrigt, men då kommer sommarna snart. Jag gör sådant sommarna ljumpar, jag gör lilla storagen grön. Jag gör sådant sommaren kommit, men jag har slagit i sön. Mycket bra! Okej, okay, Lotta. Nu ska du få en kanin där. Mamma ville nog ha... Mamma ville nog ha... 15. Du fixar någonting. Nu är det bara 15 sekunder kvar. Nu kör.